Martin Fernander står här med en träning i benen. En lång träning idag. Kan det bero på att vi har ganska långt mellan matcherna nu? Eller vad gör ni dessa dagar när det är en vecka mellan matcherna? Ja, men vi fick först två dagar återhämtning. Vi hade lite resa och grejer som vi skulle ta hand om. Och tre matcher i benen. Så att, var lediga söndag och måndag. Sen hade vi en kom-igång dag igår och lite mer fokus på fys. Idag har vi kört rejält på isen. Och nu har de ett bra fyspass efter här också. Så att, vi tar ett par dagar och investerar i kropparna lite grann. Fortsätter bygga vidare på och spetsa till det till lördagen då, här från och med idag kan man säga. Så att, vi försöker göra kvalitet av det här så att vi fortsätter bli bättre hela tiden. Mm, vi har haft en bra period bakom oss. Var det skönt att nästan liksom ta lite break och nollställa efter ja, det är ju, för 5 vinster av 6 möjliga? Jag vet inte. Vi behövde nog vila lite rent allmänt så. Alltså att vi hade i alla fall söndag och måndag. Men vi hade gärna spelat torsdag imorgon. Det hade vi nog gjort. Men nu är det så här med schemat. Jag tror det är handbolls-VM som sätter det här schemat lite grann. Jönköping är upptaget med handboll. Så vi har dem 24 istället. Så att matchen är flyttad. Så det blev vad det blev. Då får vi se till att göra något bra av det. Mm. Men lite perspektiv på den här perioden nu. Kanske ni har fått tid att tänka över lite. Men vad ser du som en faktor till att det har gått så bra efter jul och nyår? Det är många och stora delen är såklart spelarna. Spelarna är alltid de som ska ut och leverera och de har verkligen gjort det på ett jättebra sätt. Jag tycker att vår rollacceptans är ännu tydligare än tidigare. Jag tycker också att vi har sett till att gå tillbaka till våra grunder på ett mycket, mycket bättre sätt. Och då tycker jag alla spelarna också har köpt in 100% på. Och sen är det klart som tusan att när man får någon vinst man sitter ihop lite bättre som lag och har haft ett fantastiskt bra målvaktsspel. Alla de här matcherna måste jag säga så växer hela gruppen. Mm. Så att, det har mycket med självförtroende att göra också såklart. Men det ska vi vårda också på ett bra sätt. Men det är många parametrar och det är inte exakt lätt att säga vad. Men nej. Vi har liksom på något sätt bottnat lite i vad vi ska förvänta oss av varandra. Mm. Och om vi blickar framåt här nu så är det ju match på lördag igen med Rögle som vi hade svårt för förra året. Inte lätt för men vi har vunnit båda matcherna i år. Vad lägger ni liksom tyngden på för att det ska funka även på lördag? Nej, nummer ett trots att göra våran grej. Det är det vi har backat bandet och gjort nu de sista 6 matcherna på ett bättre sätt. Så att vi måste fortsätta med det. Och sen handlar det om att titta lite grann, men sen gäller det att verkligen göra en tuff, noggrann match där vi vågar spela. Och såklart kommer det vara några nycklar som vi vet om mot Rögle och det är klart vi måste leverera i dem också. Men stora grejen för oss att våga göra våran grej fullt ut. Mm. Vi har haft lite spelare borta. Hur ser läget ut med, jag tänker på Cam, Buström och Canetta som varit utanför spel? Nej, men de är tillbaka i träning. Ja. Joe kör här, får vi följa upp hur han svarar på träningen. Samma med Buström, har legat sjuk otroligt länge. Så att, verkar okej ändå tycker jag. Vi tar det dag för dag här och ser hur han svarar på träningen. Vi drar igång här nu. Och i Cams fall så samma där. Sjuk några dagar, han ser pigg och fräsch ut. Så att, det mesta verkar vara okej, så att det ser bättre ut. Bra, vi tackar dig. Tack.